Transat. Skrattar omotiverat, står det i min journal. Snattar okontrollerat och saknar helt moral. Söndermedicinerad med tung kropp och forcerat tal. Bältad en gång om dagen på en avdelning utan svar. Där utanför är allting skrämmande och svårt, beklämmande och hårt. Så tager en hand och klämmer åt. Omsorg eller tvångsvård, valet är ditt, visst. Men skatta bäst och skatta sist. Trilla ifrån som trillar från. Ingenting gav mig rispedal. Vid de bortglömda barnen som ingen vill ha. Instängda på en avdelning där ingen borde vara. Där ingenting är verkligt och ingenting är bra. Medlem av samhället, fan jag vill avgå. Hur jävla länge ska vi låta skiten pågå? Lider av inre demoner och får cis-ordinalinjektioner. Och skatten ekar i maktens korridorer. LVM och socialnämnd, vi har hamnat i kläm. Bor i en container, hemljuva hem. En efter en, den som söker han finner. Hemljuva hem, socialens väntrum brinner. Brinner, brinner, brinner. Medicinen gör som min personlighet försvinner. Tiden rinner iväg. Avdelning 4. Andningen sakta ner. Mediciner är dyra. Så jävla svårt det är att trappa ner. Tragedi, apati, LPT, aldrig mer om jag någonsin kommer ut därifrån. Tragedi, apati, LPT, aldrig mer om jag någonsin kommer ut därifrån. Kommer aldrig kunna lära mig läxan. Inlärningssvårigheter på grund av cyprexan. Kan inte komma ihåg någonting. Kan inte hålla isär någonting. Nej men stå inte bara där, hjälp mig. Snälla ge mig något att äta för jag svälter. Och när jag ätit så går jag på toa och kräks. 2 fingrar i halsen är allting som krävs. Sitter i rökrummet och drömmer om att vårdintyget hävs. Förgäves skriver jag en jävla överklagan till den jävla länsrätten. Gör ju fan ändå som de vill. Vi är inte överens på en enda punkt. Snor personalens handsprit och tar en klunk. Ganska matt i kroppen efter magpumpningen. Anledningen var tydligen att jag skulle må bra. Transat. Skrattar omotiverat, står det i min journal. Snattar okontrollerat och saknar helt moral. Söndermedicinerad med tung kropp och forcerat tal. Bältad en gång om dagen på en avdelning utan svar. Där utanför är allting skrämmande och svårt, beklämmande och hårt. Så tager en hand och klämmer åt. Omsorg eller tvångsvård, valet är ditt, visst. Men skatta bäst och skatta sist. Trilla ifrån som trillar från. Ingenting gav mig rispedal. Vid de bortglömda barnen som ingen vill ha. Instängda på en avdelning där ingen borde vara. Där ingenting är verkligt och ingenting är bra. Medlem av samhället, fan jag vill avgå. Hur jävla länge ska vi låta skiten pågå? Lider av inre demoner och får cis-ordinalinjektioner. Och skatten ekar i maktens korridorer. LVM och socialnämnd, vi har hamnat i kläm. Bor i en container, hemljuva hem. En efter en, den som söker han finner.
du har hämnd. Socialens väntrum brinner, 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 brinner. Medicinen gör som min personlighet försvinner. Tiden rinner iväg. Avdelning 4. Andningen sakta ner. Mediciner är dyra. Så jävla svårt det är att trappa ner. Tragedi, apati, LPT, aldrig mer om jag någonsin kommer ut därifrån. Tragedi, apati, LPT, aldrig mer om jag någonsin kommer ut härifrån. Kommer aldrig kunna lära mig läxan. Inlärningssvårigheter på grund av cyprexan. Kan inte komma